Får du bestämma pop eller... Nej, på ena ska han hålla ryggen och på den andra spelar han fritt. Ja, man ska ha. Fyra här, alltså. Akta, ja, en är cold. En är cold. Vi tar den här nu. Nej, nice. Nej. Jag fick en stab på fallen. Han stabbade. Olle, blev väl en stab eller? Ja, det är han. Jag kan gå på först. Nice, boys. Jag blev inte! Well, boys, nu kör vi fan över dem här alltså. Ska vi till den här jävla semifinalen, eller? Ja, tack! Lyssna nu, ingen jävla underskatt nu. Vi fortsätter exakt som vi har gjort från förra matchen och bara köra över dem här. Och bara lugnt och fint lir. Jag vill se Fred och Olle göra en risklappning. Nej, det går inte. Så jag vi gör inte sånt. Vi tar bara lugnt och hjälp varandra. Jag kommer stå som vanligt mot COD med HV och skit. Jag har också alla granater på pickan. Och ärlig. Fan vad man har lite plats. Då går vi in direkt. Bra hjälp i det. Alltså. Om du kan pika höga bara. Hur många är det, Robban? Jag gör det snart. En eller två. Jag är inte höga. Akta, du är ärlig. Pikar du eller? Ja, jag pikar. Nå, no, hopp alltså. Okej, jag går inte jag på poppen. Ensam. Kolla om det är fair. Low, ner low. Low, ner i sidan är low. Alla fem. En, två gick upp low. Är det bakom plank? Jag är mellan bomb två typ. Nära. Så... Nära två, två nära. Två nära skadade. Det finns ett skadat. En låga också. Man bara kör alltså. Ja. Det är den. CZ har såg skit där, va? Har inte du råd med skatt? Jag kubbar in pop. Jag fan skatt. Eller, Olle vill byta skatt på CZ. Hoppas jag hinner inte eller pop. Bättre fan. Jag kommer ställa mig bakom bombtåg bara. Jag kommer gå COD, jag kommer inte hålla ärlig nu. Och IT fan är ärlig alltså. Få ut ett till mig. De ser när du är på... De har rotat. Fan, en pop eller pop! Tre COD. En inne pop alltså. Fitta! En mellan sexorna också. Två träffade. CT-kod. Stannar det. En bombtag. Är du ute i ESK? Träffa. Bomb. Du är ute. Se mig in. Elektro. Olle bara försöka träffa så många som... Jag tror de kommer köra många såna YOLO-runder alltså. Bakom dem gick inte att stå, du vet där... Finns det någon Red Bull? Monster. Ja, men jag kan ta en monster. Lägg den vid mitt, med mig. Varså ut. Jag är vid. Smoker grejer. Jag håller inte där, jag gömmer mig i smoken. Jag håller om de går ut, ingen ut. En är kod till hörnet. Jag tror blir inne. Han är ute i hörnet. Kan vi ta honom till hörnet kort? Jag backar. En klonkad. Jag kör på gata. Han har backat. Ja, han backar till mig. Jag backar in i cellen alltså. Gata dog. Backar low en, och en nere low. Jag sitter low och pikar. Low och pikar. Jag sitter kvar då. En till, du såg han gå upp. Jag tror bara dem var. Nej. Träffan low, en plantar. En off poppet åker. Fan, han kommer skicka mig nu. Borde bara försöka få ut dem. Ja, två stycken Black Walls. Nu köper vi. Kom igen, boss. Skit är helt kevlar. Tänker på det. Inget kit, vi borde typ köpa nästan så vi har inget. Skit är nades då. Ja, köp ett kit. Akta AWP, en har AWP av dem. Jag kommer dra ett move ärlig nu.
De här kommer använda TMI som fan, tror jag. Smoke direkt. Nej, jag ska bara... Jo. Jag kommer sätta mig. Här är ingen off-pop på dem. De smockar på... Det blir en... De smockar mot alla. Ut till kod någon. Många är inte kod. Jag håller ärlig. Ut till TMI. Vänta, jag vet. Jag tror de rushar på kod. Ja, ut till TMI. Ärlig TMI. 3 ut till TMI, 3 ut till TMI. Ärlig TMI. Är det mot elskåp och en... Och en utanför TMI. Kan du bosa mig på lån här? Ut till pop, långt ut, till vänster. Är det någon? En kod. Och en bombtorg, fitta. Bombtorg där, de ligger bombtorg. Okej, en kod. CT-kod. Två CT-kod. Två CT-kod. En backar TMI kod, tror jag. En mot bombtorg. Bombtorg och TMI kod. Bomba ligger bombtorg. Han kan ha tagit den. Jag går runt CT-länk. Ärlig. Jag kommer backa backline. Jag kan dö nu. En kod eller nåt. Planta. Den kommer att backa elskåp typ. Den är gamla CT Tower. Ja, CT Tower eller så gick han runt mig här. Jävlar. Akta CT Tower. Jag gick väl på toppen. Han backade jag då. Nej, sorry brorsan. Fredrik! Ja, men nej, det är någon tomast jag gör. Asså. Du fick åka brorsan, sorry. Ja, det fick jag. Men det är lugnt. Illa det jag ser, det är Insta i alla fall. Ja, jag lägger den. Ska du? Fan, ass. Nej, jag har inte ens hit. Jag tar dig så. Fan vad de flashade mot... alltså mot... Men var helt vit hela rundan, ass. Ja, de sket lite. Kan du typ stå och lägga ho eller någonting till mig? Jag har ingen, jag har bara smoke. Akta, ja. Nej, jag kan inte, de är kod. Jag smokar pop. Jag vet inte, jag har ett pop, akta kod. Ja, lärlig. Få ner poppen. Blind. Jag har lite kod. Jag ska på pop. Ett HP mellan 500 och 600 av TMA där. Han har ett HP där. Fram bombtåg typ. Ja. Det kan det vara. Båda dina backline, båda dina mates i backline. En av dem har ett HP där. De kan vara... Akta kod. En av dem blir TK då dock. En var långt, en var elskåp typ alltså. Innan. De kan ha backat. Kan vara CT Tower. Ja. Jag går backline. Jag försöka göra någonting alltså boys. Alla backline. Jag tycker vi rotar in alltså. Helt ärligt. Vi rotar in alla, kom. Akta, alltså de hör alltså. De har en jättenära oss. Alltså. Kanske vi sett min, kanske vi sett min. Höga, våran höga. Nice. En har fortfarande ett HP. Akta in i set mig. De borde gå in från vad det är. Jag håller ifall han kommer set mig in. Kan backa ut. Jag har set mig annars. Jag kollar in då. En gammal bomb tar skadad. Fredrik borde försöka döda han bara. Ägen. Jag kommer smyga på set länk nu. Jag tror båda ute alltså, jag är inte säker. Men jag hör en bombtorg. Hon tog mig i setlänk. Höger bombtorg. Jag backar fan runt backline, det skiter i setlänk. Skiter i setlänk helt alltså, går vi alla backline. Ett AGB. En går mot kod, skadad. Jag kommer rusha mot där. En mot pop i elskåp och en kod. CT-kod eller T-kod? Nej, CT-kod. Så jag måste ladda om. Chilla på prolla i Romy. Jag kan döda en kod nu. Men det går bakom femman, bakom femman, bakom femman. Och mellan sexorna tror jag. Jag kommer gå på en mellan sexorna. Jag kan inte se en mellan sexorna. Bakom femman dog. På sexorna. Nice. Du har kit, Robo. Rätt bra, nice. Boys. Det bra att du gjorde det lugnt. Fan, alltså. Fan, nice. Det dog, riktigt det. Viktig frag där på CT-span också, Robo. Bra och fint runt. Vad ska man köpa nu? Jag lägger. Han lägger en. Jag lägger en. Vill du ha kolt, eller? Ja. Jag har ingen hjälm. Då kan lika gärna köpa igen alltså. Jag har ingen. De kommer vilja ha money faktiskt. Men jag har molotov. Jag tror de kommer vilja spara ta av PM, men akta den köper jag. Jag har inga granater. Jag har molotov till mig. Ingen ute till mig. Och pop många. Jag smakar pop. Jag inne tror jag. Okay. En eller två nere pop. En eller två nere pop. Har köpt eller? Ja. Var det de som sköt med AK? Ja det var jag, det var ärlig. Det är jag som skjuter med AK, ärlig. Vill du ha hjälp inne? Du, höger till framme här, eller spang okay. Inte där höger. Akta dem är nere låg också. Svårt att hålla. Jag kommer försöka ta höger. Fredrik, kan du resmoka ärlig? Jag har inga granater. Jag kommer att smoka dem popsen. Vill du utmana ärlig vars sida? Kan vi göra. Utmana nu. Jag blir jag tror jag är död. Det är långt, det är långt, det är långt. Smok och flash låga. Akta in alltså. Kan vara några tål låga. Jag rotar typ, jag rotar typ. Du har kollat aldrig, eller hur? Ja. Det är lugnt alltså, rota inte för mycket. Ingen höger, jag rotar ut igen. Kolla ärlig nu. Vad höga, Olle? Ärlig. Ja, dåligt. Jag
Det var han som var ärlig innan, så han smokade ut hela första kod. Ingen ute kod. Ut pop också, ut pop en. Jag släpper ut. Jag släppte ärlig. Död pop, död pop. Jag håller inte ärlig. Akta inne. Ute till mig två. Bomb ute, bomb ute. Ute mellan sexorna. Gå igenom smoket. Han backar. Han backar yard. Bakom femman. Vi är sexa nu. Nej, mellan fem och sexan. Nice. Nice. Nice bra. Fan, nu borde de äcka, nu borde de äcka. De gibbar ju så jävla sjukt. Kan de lägga? De har så mycket på gång alltså. Jag kan lägga ju... Ja, det behövs två gärna om de kan lägga en sida. Jag kan lägga en sida. Jag lägger akut någon, jag köper en sida. Jag vill gärna ha den då. Det känns som de vill göra saker. Alla lyssnar, de borde ha echo nu, då borde vi fan försöka överleva. Vi behöver ekonomi boys, så spela safe. Så långt bort. Jag kommer smoka. HRT med. Inga inåt. Inga? Jag smokar pop. Inåt eller pop. Okej, ja, jag backar. Kan du picka öga bara? Ja. Så att du inte kan bli skjuten. Jag stoppar dem åt alla från. Det var typ två, alltså tre om pop tror jag. Jag sprayar dem för pop. Alltså när, om de kommer låga så kommer de springa, kunna springa på, eller? Okej. Okay. Smok låga nu. Jag flashar. Jag ruttar. Kan springa på trottoar. Är låga? Jag tror låg. Jag tror trottoar. Det här är höga. Nice. Jag tror han tog höga. Jag vet inte fan varför. Jag fick för mig att robba den här fick assist. Akta typ dubbel AV nu alltså. Jag ser inte försöka aggra low och ta en entry alltså. Kan du göra det? Om du vill. Ja, jag gör det. Ja, jag gör det då. Jag gör det, Freddy. De lägger tid, jag flashar i loggång så vet. Eller, även hur många dock. Hur lägger de den? Alltså, de lägger den bara som studsar framför logga här. Kan vi ta en pop? Okej. Jag backar. Nere pop, en nere pop. Ja, jag tar snabb ut. Jag rotar. Ska jag smoka låt dig? Nej. Freddy, kan du respawn? De tornade i poppen. Ska du re-smoka pop? Nej, jag gjorde det precis, jag gjorde det. Ja, akta att de bara sitter och håller. Jag kommer spraya i smoka. Kan du re-smoka? Ja, re-smoka nu. Smoklåga, är vi. Värsta att smoka. Tror ingen går ner på det dock. Okej, jag skiter och rotar. Ska jag hjälpa dig eller kolla? Kan de komma och smoka ärligt? Nej, jag har inget. Jag går kod. Ja, jag sitter långt framåt med grejen. Vänster till mig nu. Ska jag flasha till mig? Jag ska bara kod. Grejer ut. Nej, det var jag, det var jag. Men det är lugnt ute just nu. Ingen ute vad jag ser. Mål kod. Ärlig. Ja, upp till åt nu. En kod alltså. Ärlig, ärlig. Fan, ute mellan sexorna. Ärlig, helt igen. Han är emot dig. Åkte ut eller? Han satt sig ute nu. Han är ut. Jag ser ingen ute i jorden. Han är ute själv, eller? Det är folk. Akta inne. Ja, kan vara de om jag tag in typ. Åh, bara kan låta. Ska vi köra på det här? Bombtåg. Nej. Nej, vi backar då. Jag kommer så ärligt. Var det en pop då? Vänta. Han får inte låga typ. Jag kommer köpa av den här då. Jag kan lägga en. Jag kan lägga en också. Ja, olika trader. Bättre om Bromman lägger. Kan jag köpa nice? Ja, jag kommer inte ha nice. Ja, jag lägger en. Jag lägger. Jag kan lägga en i alla fall. Ska jag lägga en någon? Nej. Kom igen, så tar fan resten nu. 11-4. Fan, upp med tagget igen. Ja, de verkar ta ner till spel nu. De har inte gått ärligen en enda vapen ändå. Någon utav dem. Kanske ens. En ut i kod, ut i kod. De har bara ta bort mig. De har smokat. Hopp folk. En bombtåg. Han är igenom. Död. Död ärligt. Kod. Han är ute på hopp. Han går in på hopp igen, han går in på hopp. En bombtåg typ alltså. En bombtåg inne på. Bitta bombtåg ja. Bra!
Alltså de verkar bara springa. Jag måste säga vad vi håller på, vilken sida av bombtorg. Kan vi köra en bombtorg? Vi har fyra runt bombtorg nästa år. Vi får se nu. Jag tror vi kör Neko alltså. Jag kan lägga av Piotr i nästa. Vi kör Neko. Ja, men alltså, vi måste bestämma. Vi trycker ner där till min varje runda bara. Så springer jag från den andra molotoven jag skiter i. Bara, kör dem ut och måste vi ta dueller som fan ute bara typ. Smoke, de sitter med. En backar till mig. Jag är Blackwall, kör ingenting, jag kollade nyss. En backar till mig i alla fall. En ärlig va? Nej, de flashar bara mot dem. Kan ju stå i Ali, men jag inte... Jag glider in på open. Det är mellan sexen och bara kampa. Alltså jag tycker vi ska rota in. Jag kan rota in. Jag tror de bara står och väntar. Alltså, en stöpp på Black Horse. En är Black Horse. Smak ner då. Det är lugnt här då. Vänta, ingen mot höger. Att de exploderar ut då. Hån är på. Okej, lyssna på Olle. Backa ut. Jag hör ingenting inne. Nej, vi backar ut. Vi stackar ut istället. En kan vara ner då. De kan sneaka ut till mig utan att jag håller inte det alltså. Flash nere pop. En nere pop. Nere pop. Två nere pop. En också. Två eller tre nere pop. Ute pop nu. Ute pop. Kom ut. Ja. Jag ska. En CT-kod och en mellan sexerna. Ja. Fram med bomb. Ja, det är det. Jag kan trade av PMD, Jeppe. Kom igen nu. Börjar vi rulla. Ta dueller ute alltså. Vi måste stänga ner dem tidigare. Jag går typ backlines med AP alltså. Jag kan boosta annars. Alltså om du rushar alltid kod så ska du kunna gå höger alltså. Aima kod annars. Nej, boosta mig Olle. Nej, där till mig. Jag smakar på upptryck. Akta de toner. De tog inne snabbt. De nejdar två höger. Ja, jag backar. Ja, där nice. Jag backar 12 AP. Backar in. Jag ska bara pika till nu. En hög! Smokeflashen låg, jag kommer smoka. Jag rotar in, jag kommer pika hög. Bakta inne. Sköts under fönstret nu. Jag pika hög, okej. Ser du? Ingen hög. Jag kommer gå fram och backa. Jag håller ärligt dåligt nu alltså. Bara backline. Kolla om den går ut. En mot höga. Ja, jag har inte höga. Ska jag ta höga eller? Jag pika till mig. Ska jag ta höga? Nej, jag tar låg om du kan, för jag står här, du vet, den jävla nobpossen. Jag tycker ni ska smyga på in, alltså. Han har så Black Horse. 5-3. Jag har 3 in och en som smyger på, typ. Ryggen, jag tror de kommer... Så rotar vi alla in direkt, bara. De lär inte stå och vänta på oss, kan jag få hem. Håll att ta väl nu. Smak låga. Flash. Smak full också, det kommer bli inne, tror jag. Jag är vit, Ta på gata. En ut pop. Ingen low. Han backar upp låga. Fakade in. Rottade in. Ser ingen utpop. Han är fortfarande låga, jag tror han gick ner nu. Ingen utpop. En pop. Vi säger poppen. Jag har man går ut. Han är ute. Ett HP. Nice. Han är inte död. Akta att de kör snabb YOLO runda igen. Akta snabb YOLO. Kan han lägga? Jag kan lägga. Jag köpte. Fan vad... Jag fattar inte hur jag kan vara pissrad. Jag pissade när vi gick. Jag springer om molotovar till mig då. Jag kommer gå höger och spraya mot kod. Och ärlig direkt, ja. Jag kommer nejda till mig. Ja. Jag smokar pop. Nu. En till, den kan pika. Pop snabbt då, pop snabbt då. Smokade pop. Ingen ute pop. Akta torn för det. Ja. Ska boosta upp det? Var? Ska du resmoka pop? Mm. Jag kan göra resmoka det. Vill du resmoka Ali? Ja, det var det. De smokade, ja. De smokar pop också. Akta, de vill gå ut. AP Ali. Jag har Ali nu. Jag skiter i allt annat. Okej, okay. Fuck. Försöker picka pop. En AK Ali nu också. AP en borde ha. Nej, jag vet inte, TMI. Jag försöker picka en TMI. Han är vänster, jag måste hoppa därifrån. Ser han inte till mig. Jag ska bara picka till mig något till. Okej, jag försöker hålla. Jag håller bara poppen och går ut.
Akta runda snart alltså, 30 sek. Folk och flash låg. Jag ser ingen dubbel smock inne. Backa in. Ja, det är inne tror jag, det är inne tror jag. Gata! Ja, genom gata. Sen. Om ingen höger. Jag ska picka höger bara. Det är low tog. Nej, så jag ska bara picka höger. Till low tågen, till low tog. Sista låga. En höger. Två kvar. Jag pickar höger. Jag fejkar. Låga. Han går ner igen. Jag håller en höger. Höger död. Nice. Oh, stabilt som fan. Bra, bra killar. Lugnt och metodiskt, mycket bra. Nu tar vi 9-6 då. Jag kan ta dropp. Inga problem. Kör. Jag skiter i, jag måste pausa halvlek, alltså jag är hur pissnade som helst. Han lägger. Ja, jag tar också. Jag lägger. Vem snattade min AV? Nu vart det en för... Nej. Jag är livrädd för att utrunda igen alltså. Märkte att det funkar tidigt. Akta en snabb ute mot kod då. Nej, det ser ut. Ut. Jag kan snabbt akta kod. Jag håller på kod. Kod på sexan. Kod på våran sexa. Ja, på sexan. På HS på sexan. Fitta. Han är ute, elskåp. Död. Bomb ligger där. Det är femman och en kod, T-kod. Ja, vi köper. Alltså vi måste försöka säga vart vi håller, boys. Du ligger en scout. Bara jag som kollade vart jag höll, alltså. Jeppe kan lägga en scout. Ja. Jag syr upp någonting ut nu. Jag kommer gå på eller. Jag kommer gå backline och gå till sexan och gå pika höger där. Ja, då, det är, om de känner ut röst, det är jätteviktigt där, alltså, så du vet. Ja, de kör samma. Jag går upp till CT-tavet. Ut till kodden där. Kodden. Ärlig clear. Jag kommer upp till kodden och gå till mig, alltså. Akta inne. Okej, akta inne. Ja, det är folk inåt. Ja, de backar in, Jag såg en backa till bas innan, så. Jag kommer på rygg white walls. De kan vara framme höger, alltså. De kör på in. Smokt öga, smokt öga. Flash en höga. En höga, fuck. Black, går ner i låga, folk. Akta dem ner i låga, alltså. Akta gata. En ner i låga. Sighta. En till bomb, Tom. Sighta, till sight. Till sight. Bra sight. Sista, akta höga. Det var höga. Höga. Han är på segern, på. Nej, uppe höga nu. Bra HE. Höga. Ja, han var omöjlig då. Jag tar 8-7, det är lätt. Kan lägga en AK till dig. Du behöver dropp. Jag lägger en kont. Han var färlig igen. Jag har samma peak, Jeppe, men jag var beredd på flashen den gången. Ja. Smoke och grej ut. Jag är helt blind, jag kan inte hålla någonting just nu. En kod. Jag försöker. Där är kod. Jag är jätteblind på tåg, jag kan inte hålla någonting. Akta kod. Jag kommer gå rygg till mig. En gick in pop. En på oss. En mellan sexorna. En är träffat pop. Sexorna. En rygg till mig. Två kod. Två till kod. Ja, en två kod. En till där. Kod. Ett kod. Nej, den. Mollo. Jag pikar från. Han är träffad. Han är träffad. Gamla T-tower. En till kvar också, en okänd. Ja. Jag har dolt inne på den. Jag flashar koden och går dödan, alltså. Dolt inne på en stund. Nice. Viktig entry. Jag kör inte rädd, jag måste pissa. Jag pissar snabbt. Alltså.
Bara ta pickar undan och börja rulla, så det här är inga problem. Vad gör vi för picka? Du snackar med micken uppe, brorsan. Ja, jag var trött. Vi får jag funderar lite. Jag tror att de kommer ha en som kommer leta info ensam. Alltså han kommer gå nära höga och pika, så kan de köra fyra ute tidigt. Det är så att om en eller två pers bara går in mot inne, visar sig och sen så vänder vi och kör snabbt ut där, då kommer de ha två inne. Ja, då kan vi köra så här. Vi kör två ally som står långt fram ally, bara kampar och håller. En T-main och två som går inne. Då fejkar de in, tar över hemliga, sen vänder de och rushar pop. När de går ner stegen pop så exploderar väl och T-main också. Jag tror den blir riktigt bra. Ja, på det. Vem kör var? Jag kan gå inne. Jag och Robban går inne, så går vi ner pop. Då går jag och... Vill du gå ally eller T-main? Jag ska låta Olle gå T-main, va? Han kommer gilla det. Olle och jag brukar vara ally, alltså, men du och jag går ally då. Mm. Så, eller farsan inte väl, så kör jag till min alltså. Ja, men vet du, lägg bombon för pop, för ni ska ta bomb poppen sen. Ja. Vad ska jag göra i T-main då, för jag kör lite... Nej, göm dig i T-main, sen exploderar du ut när de vänder pop. Vi ska vara helt osynliga ute. Vem skulle jag gå in med? Jag går in. Ja, Olle, du och jag ska gå ärlig och gömma oss. Freddy och Robin kommer ta över hemliga, sen kommer de vända och rusha poppen. Så när de går ner popstegen så exploderar du och jag, Ellie, och Jeppe går till mig. Akta bara att de aggar, Ellie. Jag ska inte få honom med. Vi står lite safe i början då, så smyger vi fram när de har tagit hemliga, så är vi beredda att explodera. Mm. Kom igen, vi har bra jävla T-sidan nu. Vi kan lätt. Jag tänkte säga det också, vet du, så fort de inte körde runda och det varit pet mot pet, då vann vi hela tiden alltså. De har fall, tror jag. Nej. Det är ingen lag höger. En ser till låga. Se till när ni vänder poppen. En bara ser till kort sen. Vi vänder nu. Ja. Se till när ni är i stegen. Kör vi stegen nu. Okej, då kör vi. Höger, ärlig. En är bakom bombtorg. Två där, en till. En är bombtorg och en är bakom rampen där. Jag går till station. En gick en ser till länk. En gick GB. Bombtorg många. Vit. GB och ser till länk. Han tillsätter mig, två backline. En går back alley, en back alley. Push set ring. Ja, gör det alltså. En backar in nu, från backline. Det kan vara en close här. Det är två set boss, två set boss. Jag kommer gå och planta. Jag kommer stanna nära. Jag tar höger. Ta standard. Jag tror två kommer höga alltså. Akta två höger. Jag kommer gå upp låg gång. En till, Olle, en till. Nej. Jag smoke. Sitter mig. Nice, guldkål! Nice, Robban alltså! Fan, jag skulle knivat! Det är inte jävligt att inte kniva. Fett nice, boys. Fett bra, boys. Viktigt nu börjar vi fan rulla på det här. Lite taggish. De fick en kill, va? Eller fick de två? Ja. Nej, två. De kan ha två sköp. Två, ja. Jag tycker vi borde köra inne. Vi tar över hemliga smoke low och skit. Jag ska typ alla gå med? Du, nej, du kan stanna. Sticka lite. Så mitt. Vi inte går in i en stack, alltså. Jag kommer klira i poppen bara. De var två kod, en pikade med fucking scout, jag vågar inte. Någon smakar ner low, jag kommer smaka mellan tågen. Jag kan smaka ner low, sitt in där. Han är på sexan död, jag backar, nice. Den var close pop. Jag slåga, han är ett HP. Det var en... Den var close pop, jag håller han. Borde smaka typ han nu alltså. Han vet inte att jag såg han, tror jag. Ska jag smaka höger? Ja, jag ska göra det. Dör close. Nice. Det är bara inte ikon ut alltså. Jag tror EC... Mollo bakom tågen. En bombtåg med scout, Jag söker det. Vi går in där. Mollo ligger inte. Bombtåg död. Jag tar det lugnt, boys. Jag backar ut med bomb alltså. Han är inne. Ja, jag backar ut med planka, bakom omtåg. Ja, vapen. Han CZ. Ligger AK under höger. Gilla mig mot dödan, får jag ner plant, får alla mer pengar alltså. Ja, han är nära inne, nära. Vit, två. Planka. Okej! Okay. Ja, han var ju sjukaste jag sett för fan. Nej, det sjukaste jag sett, det var flusha mot en IP va? En AK under. Jag kan lägga en annan blå. Jävlar vad han svann alltså. Kan ta. Jag kan ta den där. Jag kör typ samma runda alltså. Bra, jag inte ekon då. Kör samma runda alltså. Det var ju bara han som livs. Ja. Vi kör samma. Jag glinner poppen där igen då. Nu borde vi borde inte scout, smoka den här gången. Nej, exakt. Nu borde de inte ha scout. Vi ska inte gå in i en stack. Vi väntar på att läsa in på lite. Ingen close pop. Nej.
Nej, så jag sätter mig. Ser ingen ute? Jag går på ute alltså. Hej, ja. En bomb tog jag. Smakar, jag smakar en femma. Slaga, här. Ett uppe femman här. Jag har 14 uppe. Ärlig femman, ärlig. Nice! Nice, boys. Tänk på vad Olle sa nu, de vinner rundor, de vinner inte en enda runda när vi petar. Jag tycker vi ska köra en standard bara och äga ut dem. Det är alltid standard. Menomus, tagga ut fan, ta vi den här. Ta över hemliga. Kör buss. Menomus, kom igen Fredrik. Fett bra lir alltså, fett nice. Du är avslack. Jag kommer gå här. Det är varmt. Drick då. Det börjar, ja, det är slut för länge. Alltså, varmt. Eller Olle, du får gå själv ärlig, så du vet. Jag går ner poppen direkt. Ett hemma in. Ja, en såg mig typ. Jag var inte smaka på. Jag kommer jag står bara och pika på femma. Jag kommer gå ut TK. Men är det... jag är ute TK. AP. Jag smakade på där. Jeppe, kan du lägga en flash mot CTK? Jag står och pika. Ja, det kan jag. Över sexan ja. Typ bara. Så går jag på här. Ja, akta kloss pop nu för de måste smaka. Hitta en bomb tör. Jag måste köka backa. Är det AP? Var en koll på var det kod eller? Jag vet inte. Bomb tog död. Nej, Jeppe. Vi borde försöka backa in om vi kan alltså. Stanna ute du, Jeppe, Olle. Jeppe, Olle, stanna ute så går vi tre in. Jaha. Du kan gå till mig om du vill. Det blir bra. Kan han vara kopp? Jag tror det är en kod. Jag tror det är en kod. Vet du, vem är inne här? En är Center Tower, Center Tower. Kan en ut och väg och ner pop bara och skjuta lite sen. Varför var man Center Tower? Så kör vi in. AP tror jag. Kan du... Har han sett dig? Han vet inte att jag vet. Han hajdar i Center Tower. Gå kod. Jag sköter, jag smyger upp nu. Jag försöker ta han. På deras kontakt. Bomtåg. De har inte fått kontakt. Hjälp! Jag smakar nu, jag smakar nu. Jag kommer molla av bomtåg. Kör. Kanske inte är det. Bakom bomtåg. Vi har höger planka, höger om bomtåg. Nice, bomb ligger. Jag ser på min. Jag plantar bara. Jag kommer lägga skyflash nu så kommer jag. Jag går upp låga igen. Planka. Jag går mot höger. Höga. En höga. Jag är på trean, va? Höga. Ja, låga. Mot bombtåg. Syndaligt. Det är bara att köpa manifakten, det är inga problem. Det är stört vad tur det är alltså. Ja, det där. Än inte ofta. Eller? Nej! Så är det. Nej! Så är det. Jävla skott. Vi borde ha echo, jag... Vi går in igen. Så du ute. Så du går och tar lite echo frags. Nej, så den låg. Håll käften, ja. Oj. Jag har inte tagit en enda. Knullar du? Nej, inte du alltså. Jag sa till Prolle. Du tog den förra, va? Vad sa du? Var snälla mot varandra. Håll käften. Ja, nej, elskåp. Nej, boys. Vi ska in. Nej, om man nog köpt eller fortsatt. Ja, men jag... Fakta pop. Ja, nej, bomb ska inte ner pop i alla fall. Nej, men han... Jag är plötsligt. Pop. Två klopp på döda. En till pop. In i poppen. Går du popstege? Jag håller ryggen. Han har AK. Ja, jag håller ryggen. Jag kommer inte jaga henne. Jag tror han savear. Eller så står han håll oss. Nice, Jeppe. Bra, boys. Fan, vad tilt. Det måste vara när han inte har deffat där, alltså. Nu är de tilt. Ja, det är fan. Det är nice. Det är viktigt. Det är fett jävla bra lir, alltså. Det är bra. Vi tar det här, alltså. Vi tar dem. Kan du droppa en av ett väl, Olle? Ja. Vet du, Olle söker jag ärlig då, så går vi andra bara inne direkt. Ja, Jeppe kan få gå till mig eller vad som helst. Jeppe, du tar ett skott till mig, sen backar du också in. Den dagen Jeppe tar man pausar nu. Ses vi där. Smoke aldrig stoppat mig. Ta några snabba skott till mig då, sen backar du. Jag kommer ruscha, alltså jag kommer steppa så att jag verkligen... Ja, så att de hör att jag... Jeppe, han går Freddy kan också steppa om man vill, jag kommer smyga. Vad sa du? Tror man att det är standard. Ni två kan släppa och ta över hemliga om ni vill. De tror att det är en standard då ändå, så det gör inget. Du tycker jag ska ta över hemliga. Ja, bara hjälp Robin. Lägg bomben nu. Blin. Jag hoppar vi. Han var höga. Var är P-kod? Nej, de har smakat bort P-kod. Det är tre ute. En typ femman, en kod med AVP och en ärlig. Är de close till mig? Nej, de kan tror inte. Han har inte. Han kan vara det nu. Mellet bakom trean. Han är bakom målet. På trean tror jag. Han satt till vänster. Han nere på då. Jag kommer inte ner. Riktad på Bölle. Fan, droppade inte jag bomben? Nej. Måste ha tagit upp den igen.
sen... Kött, har de dubbel av en? Vänta, lyssna på det. Vi ska köra smoke-rundan ute. Eller lägg till kan Jeppe, Robin. Sitta, jag har bytt kniv. Vilken... Jag tror jag kan sätta den. Men det är... Ja. Det är kul, alltså. Det är kul. Det var Freddys fel. Skjuts sönder fönster i alla fall. Ja, jag ska skjuta sönder alla nu. Vet, har ni gjort det ens på standard? Nej, det har vi inte. Det kan bli jävligt obvious då. Vänta, vänta. Du borde inte stå där, Hacka Haxa. Jag är redo. Vi måste vänta på Robben. Ja. Flashar du typ aggro här? Jag ser ingen aggro då. Jag är redo. Vänta, softa. Lägg ner, lägg ner. Ta ett pop. Jag flashar ut. Jag flashar ut två. Jag flashar mot kodden. Ta mål och ta mål, jag kan inte gå ut. En kod. AP-kod. Han är vik mot ärlig typ. Jag flashar bombtorg. Jag har bombtorg och plantar nu alltså. En bombtorg. Jag flashar bombtorg. Jag flashar en till. Oj, jag blir in. Jag ser ingenting. På sexan. Ja, vem är det så... En set länk. Och en bombtorg. Tant att vänstra frågan. Är det synd, boys? Jag försökte springa fram och det var kritiskt hela tiden. Va? Inte du. Nej, jag kunde inte vi spela bomb? Nej, jag var kritiskt hela tiden. Jag försökte springa fram innan vi plantade. De hade bra possar alltså. Ja, vi köper. Bra possar att ta oss det. Fick två av oss genom smoke eller kod när vi skulle försöka utmana. Jag kan lägga. Jag har inga nades. Vänta, boys. Victor ända nu. Lägger vi till att ta. Kör standard. Jag hänger med Ola. Jag går ner låga. Men vad säger jag? Jag hör inte ordet så. Standard. Mot smoke, jag tror AWP här alltså. Backade bombtåg. Död. Nice, FN. En ärlig. Nice. Kan vi softa ner nu? Vi ska chilla och sen avsluta smoke inne. Smoka ärlig skit. Jag backar. Kan vi göra det, boys? Jag står och vinklar. Nej, vi borde avsluta ute alltså. Vi borde avsluta ute. De smokade pop. Ärlig. Olle, kan du fake-steppa bort från ärlig nu? Vad sa du? Fake-steppa en close AWP. AWP var close till main. Jag släpper ganska långt alltså. Nej, jag kan vara fast. Nej, sitter länk nu. Okej, boys. Olle kommer ärlig med mig nu. Vi ska köra en utesplit. Mm. Kan ni fejka in och sen vända pop ni två? Jag kan fejka lägga en smoke. Det är den där jag kan fejka med. Smoke inne i pop. Skit i och fejka. Ja. Bara smyga och köra ute då. De dubbelmålade låga. De trodde det var inne. Jag smokar till vänster. Ja, vi måste köra nu alltså. Jag kan inte gå ut poppen. Flashar åt höger och lakta den. Jag är ute. Jag är på sexan. Är det död? Nice. Sett länk då. Jag smokade sett länk. Sett länk död. Jag flashar sett länk. Jag går upp sett tower. Ingen sett länk. Ingen sett tower. Boys, jag har ett HP. Jag har rygg pop. Jag tror det är en ny. Har vi en AWP? Det ligger en AWP-kod annars. Jag kan ta AWP här. Än är någonstans, jag har ingen aning. Ute på bontorg. Död. Ta AWP till mig. Så jag har ett HP, så ni kan inte dra från bomben, boys. Ja, jag kan hålla bomb. Jag kommer gå här. Balls. Har du tagit AWP? Ja. Nice runda, nice entry upp. Fett nice runda. Jag byter AWP med. Viktiga frags båda två. Jag standard igen. Får inte att faken alltså. Funkar som kan någon bygga NAKO? Jag kan ju. Jag har den. Du köper själv eller? Ja, jag köper. Alltså, nice, snubben är fan nojig tror jag rätt ofta alltså. Ja, men jag hänger med Ellie igen. Det känns som att de lägger fett mycket fokus på att döda mig i teamen alltså. Mm, så typ. Det fan vad de gör. Jag kommer gå ner pop igen. Försöker okay. Pika en set. Jag kommer kasta lite grejer inne tidigt. Fall de går. Nice, FB. Spelar du gå upp på tågen alltså? Han dog han. Han dog klart pop. Alltså. Akta direkt vänster. Expo flash eller något? Långt fram där. Nej, jag smyger. Direkt när jag smokar Frida vill jag fan söka alltså. En är kod. De har smokat upp låga. Det är två där. En är båda till höger. En är skadad. I kod med AWP. Det där alltså. Död nice. Kod. En till där sköt med kolt alltså. På sexan. En till där. Ja men fan! Boys, vi ska köra ut den. Kan ni två gå pop så går jag till main. Men chilla på precis poppen och sånt. Ja, vi väntar ut den bara. De kommer nog tro vi går in i den här. Jag ska till main. Jag var sexa innan. Kommer ni nu? Ska jag smaka ner pop, ut popparna? Nej, vi borde bara försöka snyka ut alltså, försöka döda någon. Varsågod, jag strejfar nu. Han dog. Han var innan sexa innan. Akta typ.
Jag smakar sittlänk. Alta sett tower. Jag smakar mot Ermin. Emida sittlänk. Flasha sittlänk. Lägg en till. Försök planta så du inte kan synas och sett tower. Gamla bombtågen, gamla bombtågen. En bakom pop nu. Ja. En gamla bakom pop. Tog backline. En var pop, en var ocean. Hitta, en väl och en pop. Han var kod. Alltså jag hade, alltså, om spelarna inte var klar, eller om stegarna inte var klar så är det spelet. Kom han rygg pop tidigt? Nej, han gick ju klart. Ganska tidigt. Nice throw då, nice. Så jävla tur att Falun fick med det alltså. Så jävla tur att... Vi köper igen, vi ska känna in i runda nu. Vad sa du, skulle du? Jag köper av utan kräv. Jag har ingen smoke, jag bara flash. Vad ska jag göra? Ska jag hålla bakom eller ska jag... Ja, du kan hålla bakom. Fredrik, vilken smoke brukar du lägga ens? Jag brukar bara lägga tidig nu. Jag försöker få en tidig entry poppen i början bara. Ja, gör det. Vad ska du lägga? Jag har ingen kräv, så kan en AK följa med bara. Ja, men det jag kan, jag kan lägga tidig low annars. Det kommer inte behövas. Vad smokar du pop? Dela själv du bara. Tona. Tona. Vad sa du? Nej. Baklås låga nyss. En hackson för pop. Man smakar köra rundan. Man smakar. Köra rundan ganska snabbt alltså. Okej. Jag är redo. Jag kommer sitta och pika bullen också. Sen en smokar för dig där. Ja, vi smakar. Jeppe, har du smoke? Ja, jag smakar då. Vi smakar nu. Och du låg. Jag flashar ner den. Jag lägger Molotov en explot dig snart. När den fadar flashar jag. Men jag har fyllis flasha. Ja men du kan bara ner den. Jag laddar. Okej, okay, jag går high istället. Du bara, chilla du bara. Vänta. Bomb på, bakom bomb torka. Helt vid. En höger, uppe high, uppe high. Jag har 40 uppe, en low typ. Bakom smoken high var han. Bakom low tog en. En höger också. En sittlänk. Lite gata. Ja. Ska vi bara ska peta oss? Låta jättebra. Alltså grejen är, de är fega pärlor. Jag vill testa att köra Olle-rundan. Olle-rundan? Köra två Ally och två T-länk, en pop. Köra... Mm. Explodera på fäckarna. Explodera mot pop. Låt Olle peta av nu och så. Jag tänker, låt Jeppe flytta på det sen. Bara spring rakt till höger, jag ska springa Ally så jag kan ta snabb pik. Kan någon göra något, typ hoppa i TM eller någonting också? Så de tror att den är TM, för då kommer man gå kod med AP. Kan någon göra det? Hallå. Jag kan göra det, jag kan också göra det. Jag har en flash hos båda alltså. Smoka till mig. Jag går upp på sexan. Kika. Jag måste skad. Jag ser ingen alltså. Jag vet inte vart fan jag är. Jo, en CT-kod eller aldrig? En kod. En är CT-kod. Kan vara tagit igen. Han har P-kod. Kan två bara softa nu, för de kommer... Borde få en bakom bombtag. Han får mig i hoppet. Softa nu, snälla. Jag är på... Han är vänster. Jag är på sexan stegen. Fuck, två eller? En bombtåg också. Två eller och en bombtåg då. En till gick mot L nu. Jag är ute på sexan, jag snikar på en CT-kod. AP är nu. En CT-kod. Kod där nu. Bombtåg, CT-kod och bombtåg. CT-kod. Backa sex. Det var fan inte mycket regnbord där av fel också alltså. Det var fan sjukt alltså. De flesta har skott om varför han träffar mig. Kan vi testa att köra den här rundan? Jag tror den kommer funka. Ja, vad ska vi göra? Vi kör Olle-rundan, alltså den du kommer få på DH. Nej, jag kommer inte heller ihåg. Två Ally, två T-länk. Vi smokar vänster, går höger. Jag går Ally, kan jag? Jag går Ally. Jag går T-länk då. Jag kan smoka vänster sida Ally sen. Vi ska köra ut. Vi ska köra en A-split helt enkelt. Ja, ska vi. De smokar Ally direkt. En kod. Ja, men vi ska inte rusha, vi rushar inte. Kan du boosta mig? Ja, det kan jag. Killar, jag kommer smyga alltså. Två på sexan, två på sexan! Och höll ja, till med det. Det här kan bli riktigt bra. Jag droppar bomben. Okay. De är nöjda. Nej, alltså jag... Där är jag nu. Är det på sexan? Setlänk. Han står pika setlänk. Han sitter nu. Han ligger nu. Jag kommer smoka Ally nu. Han är bakom rampen, bakom bombtåg typ.
Ja, det är tre runt bombtorget. Ska vi köpa pickor och någon flash till det? Den rundan ska ju gå fort egentligen. Ja, men du gick lite hård. Vi borde ha kollat oss skiten. Alltså. Vi borde inte köra någon sätt runt. Vi borde bara peta den sista. Ska vi inte köpa pickor och flasha? Vi borde köra ute typ. Ja, alltså antingen rushar vi ut för de har dubbel AVP eller så kör vi pet. Ja, men nu på den här rushar vi ut med pickor alltså. Den sista vapen tycker jag vi bara kör standard och försöker avsluta in eller något så. Bara se vad som händer. Bara spela vårt spel. Jag kan hoppa kod alltså som vi gjorde förut. Det kan vi göra. Då går jag ärlig, kan jag smoka när du säger till? Det kan vi köra nästa vapen. De kör typ aldrig ärlig, de kör två kod alltså. Vi borde typ gå mer ärlig. De kör jävligt konstigt alltså. De kör, ja. Hur ska vi testa att köra den här då, med pickorna? Ja, vi skulle kanske haft någon smoke också. Vart? Eller Robin, kan du köpa en mollo? Mollo tar vad du direkt bakom sexan där, så kan vi... Så rushar två med bäst på att rusha kod. Tredje killen rushar upp på sexan. Fjärde killen, jag kan rusha pop och så rushar en ally. Jag rushar ally. Jag rushar kod då. Jag var en av två första. Jag är inte helt säker på hur jag lägger mollon. Men... Då ska du bara lägga den alltså mot sexan vid koden där. Du och jag ska kod, du och jag ska kod. Och en på, upp på sexan. Robban går upp på sexan nu. Ja, till mig. Ja, lägg mig. Ute bakom sexan igen. Upp på sexan AP. Och en C1-länk. En C1-länk. En L-länk. Ute C1-länk. En C1-tower också. C1-länk och C1-tower. C1-länk. En C1-tower. Kan inte göra något längre. En L-länk. En C1-länk. Han håller mig. Jag hajdar dig. L-länk där. Akta poppen. Softa tills vi hittar den, för jag har ett hopp. Jag håller bara backline nu, okej? Jag håller backline alltså från L-länk. Jag tror han är C1-länk alltså. Jag smokar pop. Nej, C1-länk nu! Jag har ett hopp. Jag kommer planta, okej? Okay? Är det. Han var höger sett längst fram. Tillbaka. Han har gått pop också. Han är back. Ärlig. Jag kommer springa till medan jag skiter. Bomben är plantad dåligt. Han har bombtåg. Bombtåg. Ser du vad han gör? Inte. Nej. Fett nice runda Freddy alltså. Det var din jävla runda, du vet. Sjukt där Freddy, fett bra boys. Jag kan köpa AWP också, du kan köra dubbel, jag kan lägga inte dubbel. Men ja, men du ska ju till mig nu. Vi testar det, om du vill med AWP. Nej, jag kör bakom. Jag går poppen. Fett bra alltså, nu tar vi sista jävla runda boys. Nice. Kan ni lägga bombon för pop? Ja. Freddy, om man smokar, kan vi tona ut? Jag är kod. De vet om att jag är kod. Ja. Fuck, jag smakar skit. Ser ni det klokt? En ärlighet. Kanske har en ärlighet snart. Nej, jag har shot AWP. Han tajmar sönder mig. Det är till när jag ska smaka bort vänster sida. Gör det nu. Jag ska bara skjuta mot det ärlighet. Jag kommer lägga en flash också. Jag kommer vänta på er pop alltså, för jag kan inte göra någonting kod. Sexa. Den fadar nu. Jag tror smoka ut poppa så bara köra. Jag står och pickar här. Ja, vi kör ut det nu alltså. Säg till när ni smokar den. Kod AWP. Jag blir inte ut. Jag kör ut nu. Femma med. Ja. Nej, koden. Borde vara backline. En kod AWP. Backline. Kod AWP. Se till kod alltså i hörnet typ. Kan du gå ut? Jag står och pickar GB. Bombtorg. Backa in. Backa in. Backa in. Jag springer långa vägen. Bomben har poppat nu. Bulle. AP, C1-länk. Jag får hålla. Nej, jag bommar. Ser du, varför ska jag... Han hoppar nu. Bulle. Backline till pinne. Nu dör vi. Det är långt boys, vi tar sista nu. Fan, jag skulle haft AWP alltså. Skulle haft den och vända.
Jag tror jag kan hoppa på COD igen alltså, men grejen är att nu jag måste jag försöka köra ut POP, för de blir fett nojiga för mig, tror jag. Jag kan ha POP på en gång alltså. Lyssna på mig då, lyssna på mig nu. Men vet jag det direkt, men kan vänta. Nej, men om Olle tar sig till COD, när jag lägger smoke in Alice sen så kan ni bara explodera ut POP. Men vi måste ha tagit över POP innan vi exploderar i så fall, för vi kan inte explodera ovanifrån. Vi har haft POP nu varje runda alltså. Ja, försök ta den igen. Ja, precis, men så pikar. Jag kommer att backa och hämta vapnet alltså, vi tar det lugnt nu. Jag står nere i POP. Ligger vapen om den? Jag backar CT-länk nu. Till mig. En gick ut i bombtåget från CT-länk. Det ligger smoke truck, du kan lägga din smoke, för ta det så kan du ta på mig. Jag måste åka lågan, som max 2 smoke. Som haxar över POP. Jag vet inte, boosta Jeppe över smoke. Om du kör ton där. Han kör ton på den här kanske? Nej. Smakade POP. Nej. Dubbelsmakade POP. Dubbelsmak. Ännu ärlig, kod typ. Vi stannar till mig en tag till. Jeppe kommer försöka till in, eller ute, så chansen att gå på tre inne bara. Nej, att vi möter en inne bara. En bomb så. Ja, AP sett mig förut. Kan vi lägga långa smoken så pushar vi tre inne alltså. Måste vänta, alltså jag lägger snacka. Låt Jeppe göra du något. Lägger ska jag peta ut det low, alltså. Ja, du kan jag. Jag kommer lägga den high. Eller CT tower. Försök ta han. Jag ska smaka low, eller? Långt fram. Ja, en utav dem. De håller tovar. Det är två ute. De måste köra nu alltså, de vet. Ja, de håller tovar. Det borde typ backa in. Ut. Ja, vi kan göra det. Backa ut. Jag fejkar inne. En bomb tog ett. En ett CT tower. En CT tower, en bomb tog. Ja, CT tower, bomb tog. Bomb tog. På bomb tog typ. Sidan. Nej. CT tower. Ute bomb. Härlig. Det är bra ändå, boss. Jag måste gå och pissa alltså. Ja, det gör det. Hur tror du det tar inne då, va? Du som håller, tror du det är lätt att ta inne? Jag har typ kört allt ute. Jag har aldrig riggat på, alltså jag... De står jävligt deff alltså. Jag tror att de står nära bombtåget inne. Jag tycker vi ska testa fejka dem alltså. Det har inte gjort så mycket alltså, när vi liksom, gjort det. Alltså de har två APS ute, så antingen vi ska inte gå ut så slow. Vi ska rusha ute, eller så ska vi... Typ fejka inne och... Men, ja, vi har inte testat någon riktig rush heller, men... Mot två APS. Nej, men om vi ska köra rush ute... Vi har ju ingen riktig rush. Jag vet inte om rush funkar så bra, för de bombar så jävla mycket flash. Jag tycker inte Pet funkar. Jag tror rusha funkar. Nej, Pet, det är ju fan det vi har gjort hela tiden. Vi kan ju lägga smokesen ut och bara rusha inne. Det kan vi också. Ja, det kan vi fejka utrunda. Kan, du skulle kunna göra det så kan jag bara hoppa kod och skit. Ja. Ja, vi fejkar utrunda. Men någon måste lägga typ smoke kod, för de ser ju typ... De går, alltså, Fallen, det enda han gör, du springer med AP och ställer sig bakom sexa kod. Alltså han står bakom 6, han står antingen kod eller på 6 som AP och piken till mig. Det har han gjort hela tiden. Jag tror i och för sig lite allvarligt att jag skulle kunna göra ett move också om inte en runda. Om han fortsätter med det. För i sådana fall tror jag, om man hoppar direkt till högre till mig och vi tar över Black Walls. Alltså om jag redan är högre utan han vet om det. Och så vet du, tar ni över Black Walls. Bara, och sen kör vi standard. För grejen är att, och någon jobbar ärlig. Två tar över Black Walls, det kan vi göra någon annan, jag kan förklara den sen. Men två kommer ta över Black Walls, du går ärlig. Och någon går på, jag vet inte, för grejen att de står två bakom sexa. Ja. Och han står bara och pikar, antingen på sexa eller på, vet du Kodan. Ja, och går man på högsida kommer inte han kunna se mig. Nej, fast de har en bombtåg som siktar högersidan. Nej, han pendlar. Han kommer stå bakom hålla POP. Om någon gör ljud och sånt, då måste han hålla POP. Halsa typ hela flaskan, så behöver du. Nej, men ärligt, alltså vad jag tycker, vi tappar som fan på T-sidan, vi tappar snacket, vi tappar lite fokus. Det kändes som att vi visste inte vad vi skulle göra, men vi får aldrig tappa snacket för det alltså. Vi måste hålla uppe det. Det kommer, alltså, flytet kommer om vi bara är taggade, bara snackar, säger vad vi gör. Vad ska vi göra? Ska vi göra det Robban sa först eller? Ja, vi ska fejka ut i rönnan först då. Och då går jag i koll. Jag följer efter någon.
Vi ska gå in antagligen. Ja, vi ska ja du ska in. Lägga rundan. Ni kan lägga era smokes innan då, men ni kan bara lägga direkt ni är redo. Alltså det går jättefort så du vet. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Vi kommer senare och lägger flashar, de kommer tro att det är ute. Jag kan gärna gå ner pop och lägga flashar nere vid poppen. Jag kommer lägga två sekunder ute i en fönster. Jag menar att ta fan 3-0 den här loten alltså. Du behöver inte, de galna jag pop. Jo, de har gjort innan jag dödade någon där innan. Nu kör vi. Det är bättre att vara säker. Om de gör det så kommer inte faken funka alls. Jag är redo. Ta bomben sen ni vänder in. Jag är redo. Lägg. Jag kommer lägga ut två flashar. Ja då. En. Två. Flashar också. Ta bomben ni som backar in. Kan någon av er ta den? Jag tar den. Håll och låga. Vi tar in. Han är bakom sig. Lägg en lång smoke high. Varför är du glow? Nice. En high ramp. Jag står bara pika bulle. Jag står pika bulle bara. Jag har plant. Bulle, jag backar. Jag kan gå ner om du vill gå ner. Bulle, backline inne. En bombtåg, ute. En bulle, jag står lowtåg nu. Sitt med, jag backar. En bulle. Spela bomb, snälla. Spela bomb, jag är fast så du vet. En går på bulle nu. Bombtåg där. Gå på trottoar. Ingen höga. Trottoar, han står bara håller det. Kör på det höga. Jag går ut i det. Därför inte. Akta att han går upp igen. Nice call som fan alltså. Nice det var. Och vi smällde dem hårt också. De hade köpt dubbel av där alltså. Oh. Tar vi den här om fan ingen cash i sista. Vi skulle kunna göra samma grej igen och så gå och jobba ärligt. Alltså. Ja, gör det. Men lyssna nu, vi lägger smoke sen. Då fejkar vi ute, fejkar in sen vänder vi ut igen. Och jag kommer inte lägga, min smoke denna. De får svara en smoke till CT-länk när vi ska ut pop. Ja, men vilka fejkar inne sen då? Jag kontrollerar inte. Ja. Vi är redo. Ska vi lägga direkt? Jag är redo. Ja, vi lägger dem. Lägg. Ja. Jag lägger ut två flashar. Oj, jag felar mig. Så jag går till henne eller? Hej. Han fastar, jag är nejda. Han är höger. En low också, fitta. Jag höger dog, höger dog. Low. Close. Picka. Close, in the cut. En bombtår. En bombtår. De går in och ser att de är bomber ligger inne, de har... Eller? Nej, jag vet inte. Jo, jag tror de vet att de har bomber. Nej, det verkar inte som det. Den är gata. Hello. Jag kommer bara stå och hålla om för poppen sen. Sitt med då. Det var han som var inne. Jag skiter innan. Du är en ute någonstans. Ärta close pop. Borde typ soffa... Ja, jag vet fan. Det borde nästa gå in. Alltså, ni kan ju... Fredde har pop. Vi kan ju typ gå och splitta inne. Ja, ni får bestå. Hon tog ute. Jag kommer. Jag köper han. Han är båda! Båda! Nej. Alltså varför står de båda ute för? Så otur det alltså. Bäst in, de har någon chans. Jävla retard. Fan alltså. Ska vi göra såhär då? Lyssna på mig. En till main, tre ärlig och en går och tar över hemliga och bara gör ljud så fan in. Så försöker vi sneaka ut ärlig alltså. Tre ärlig. Ja. Kan vi inte testa att boosta på grejen om man smakar? Jo, det kan vi göra. Men tänk på att man måste smaka ut och man måste hoppa upp och åt höger på den, annars fastnar man. Alltså akta, nå ruschen. Jag kommer flasha en ärlig. Visa inte att det är många här bara. Ja, du. Sådär. Alltså, de har ingen smoke, det är det nu. Vi kan inte boosta på den här, så. Nej. Ska vi lägga en högerklick och köra? Ja, det kan vi göra. Är ni med och kör ut, boys? Nej, gör det. Jag kan lägga en högerklick. Jag lägger nu. Kör. Väster. Jag smokar väster. Höger också, close höger. Väster död. En höger. Han är kvar, HSN. Nice. En högre inne. Bombtåg. Jag går på bombtåg. En i pop. Bombtåg. Jag tror han kom pop. Jag håller smoken pop. Jag håller. Jag softar ner, jag vill inte planta. Nu till poppet. Nej! Nej! Kom igen, boys. Två jävla runder. Nice lead, Fred. Fan, att han inte dog. Jag vill gå på, men du vet, jag kommer köra från start nu och köra som jag körde i slutet. Alltså, jag går back här och så går jag kodden och pickar höger. Ja, gör det. Jag kommer... Jag är på ärlig. Ja, du ska försöka duellera alltså. Nej, alltså de Fredrik, lyssna. Om de kör snabbt ute, håll bara vänster sida bombtåg så hoppar jag på mitt emellan så håller jag till höger upp dig, okej? Okay? Ja. Nu tar vi det här. Du kan typ stå, vet du det, nästan... Alltså till vänster så du inte blir vit av bombtåg. Ja, jag kommer stå och titta in i bombtåget. Och jag kommer rusha ärlig, för de är nästan aldrig ärlig. Och kör de där snabba utrönda vill jag komma ryggen på dem. Jag nejlar till länk. Softa med att rusha ärlig. Ja, de flashar ut. Jag har gjort det en gång.
Han är på kod, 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 ut är ärlig på mig! Ja, han dog, jag sa det alltså. En jag till ärlig. Deras sex och en är kod. Deras sex och en kod. Flashen mot kod. Dörd är ärlig! Va? En ärlig jätteskadad. Vad gör han? Backar backline. Han backar. Han går backline så. Nej, han backar. En kod. En till kod. Han är inne ärlig nu. Till kod och femman och ärlig. Uppe på sexan typ. Han står stegen. En uppe på deras sexa. Deras sexa. Han går på långt. Han är skadad. Ser han. Båda är skitskadade alltså. Så ärlig. AP eller? Ja, en av sexan. Jag går, jag kommer den andra gå. Tror jag kan vara CT i hörnkoddet. Ja, det tror jag. Jag är bakom. Jag ska bara ärlig och chilla. Borde gå kod nu? Jag kommer gå upp 6. Nice. CT-kod, CT-kod. Borde ha den. Nice! Snyggt där. Fett bra alltså. Fick ni en trea där Jeppe alltså? Det är så jävla jävlar. Jag var i luften. Ja. Alltså det sjuka är, jag såg att jag trodde inte vi inte dödade. Jag bara, LK, död! Nej, död! Ja, det var fan sjukt alltså. Fett bra boss, nu tar vi en jävla runda till alltså. Kör samma grej, gjorde de. Håll uppe snacken, ja. Bra, snyggt. Den enda till länk. Jag kommer fan gå in dir med den nejdar inte nu. Jag ska åka pop och gå in. Jag ska åka det pop och gå in dir. Ingen ärlig verkar det som. Jag kommer gå på lov med AV Robin och pika. P-bas håll ärlig. På lov, alltså de har jag pika upp där. Okej. OSA T-bas. Jag kommer sluta en HE uppe i lågång. Jag kommer re-smoka popsen. Ser jag igen. Kan vara kod va? Ja. En dog mot Ali. Nice. Nice. Det är en till gett HS alltså. Jag fortsätter, det är lera då. Ali clear nu. De backar, akta in alltså, skulle jag säga. Jag ser upp pika low. De vet att jag har fått Ali och har massa kontroll här. Man låter det till. Fortfarande ingen mot ärlig alltså. Kan du hålla pop, Freddy? Fortfarande ingen inne. Freddy, kan du hålla pop? Ja. Den kan ju vara mot höger eller? Ja, okej. Ja. Jag vet, men alltså. Fortfarande ingen mot ärlig. Har du flash, Freddy? Ja. Kan du flasha in pop? Nej, inte än. Det blir pop eller inne. Skit, jag kan gå och söka kod. Nej, pop. Nej, grej ut TMN. Flasha TMN. Jag backar, Freddy. En pop, tror jag. Akta fake, va? Och de går in alltså. En pop. Eller grej ut. Många grej ut. Jag grannar. Två, tre. Flashen ut. Om kommer, en är nära bombtåg. Mot CT main. Molotov mot pop. En kloss, pop. En mot elskåp, i pop död. Elskåp. Vet du vad jag ska säga? Hitta han. Du har en T-main eller T-kod alltså. Jag går och kollar ärligt. Kan han vara på? Kod. Nice. Bra boys.